Kommer ni att vara nirvana idag när prins Oscar ska döpas? Om vi kommer förhålla oss... Prins Oscar ska döpas idag. Ja, just det. Kommer det att vara en högtidsdag för er? Självklart. Nej. Any reason to celebrate. Nej, men alltså, nu är det många dop här, va? Det blir ju tätt mellan dopen och högtids, de royalistiska högtidsdagarna. Men vi gillar ju det här. Jag gör det. Men finns det någon gräns för hur många barndop som man innan det liksom tippar över och inför en viss gränsen tröttma? Är passerad redan. Alltså både SVT och säkert TV4 också. Alltså, folk har blivit tokiga på redaktionerna när det gäller det här. Det är ju helt klart att det är så. Mm. Men det säljer. Det säljer. Ja, det är väl det att det gör, säljer naturligtvis. Men någonstans är det här är otroligt fördömande för hela svenska folket. Alltså, det är helt men det är väl härligt. Det är lite Paradise Hotel för pensionärer. Ja. Någonstans liksom känslan av att vi är med och vi kollar vad de har för kläder. Och det är någonting som är härligt. Jag gillar porlande vatten. Så det kan ju vara... Porlande vatten, ja men det är... Ja, fint ut. Det är kissnödigt när du hör porlande vatten. Nej, inte alls. Jag blir liksom buddhist. Men jag tycker att det är väldigt intressant, för folk brukar fråga varför skaffa fattiga människor och hur kan man låta dem skaffa så många barn? Här är också frågan så här, det här är ju ändå... Vem säger det? Säger folk det? Ja. Vem säger det? Ja, det har ni missat. Ni kan kolla, jag gjorde en serie som heter Vi kallas tiggare. Mm. Och om den har jag fått, varför skaffar de barn om de är så fattiga? Hur kom vi in på det här apropå prinsar? Därför att de skaffar väldigt många barn. Ja. Du såg inte kopplingen där direkt. Däremot finns det en koppling. Och det finns en koppling, det är väldigt intressant. För det här är ju ändå skattefinansierat. Alltså, vi betalar ju ändå väldigt mycket av detta var och en. Så att jag tycker ändå att man har... Då är frågan, så att den retoriska frågan tog det var, har vi rätt att sätta en gräns för hur många dop? Självklart inte. Jag tycker det är viktigt att sätta en gräns för vad media vill skildra. Ja. Hur många barn folk vill ha. Fast det är ju medierna, det är ju vill privat fylla företag också. Ja. Man måste ju fylla tv-tid och det är ju jättebra om det är höga tittarsiffror. Om det här är vad folket vill ha, ja. Ja, absolut. Det är väl härligt. I varje fall är vi glada för att Magnus Johansson är här och ska laga lite mat som man kan äta vid olika dop. Och vi ska provsmaka dem. Ja. Och även på olika sekulära tillställningar kan man också äta de små snittan. Tack snälla panelen för att ni var här. Tack. Vi ska också träffa Antje.